Hej, jag heter David Gustafsson och jag är civilingenjör. Jag har precis fått min första CD Connect. Den ser ut så här. Den består av en dosa och 2 stycken sladdar. Dosan är själva intelligensen. Den har produktnamnet på sig och företagets namn. Då ska vi prova att installera den här. Och här är min gamla Volvo-bil. Den här passar. Följ med in här. Först så har vi min radio här. Då kan du ta till exempel en sked eller ett mynt eller en nyckel. Klicka ut dem. Dra ut radion. Pang. Därefter finns ett stort hålrum här bakom där du ska pilla in dosan. Du har de här 2 sladdarna. Den vita här ska få plats i den vita delen på själva intelligensdosan. Den gröna sladden ska fästas i ljudkabeln där du kommer fästa din iPod. Och fästas i intelligensdosan, sådär. Intelligensdosan hakas sedan fast i radion. Och där finns det 2 stycken ingångar. Jag tror att jag ska sätta den i den vänstra. Nej, det var den högra. Dosan pillar vi sen in tillsammans med radion i hålet. Just det, jag ska få ut den där. På min bil så har jag 2 sådana här extra mojar där jag tänkte få sladden att gå ut. Så så där. Här sitter de min ljudkabel. Dit jag kan koppla min Android-telefon.